Säg grattis till pappa, ja. Idag är den 28 juli, Bonnys födelsedag. Och vi ska in i... Kista mässan. Titta på utställningen Dinosaurier, där har vi. Dinosaurier och småkryp, heter de så? Stora kryp, okej. Okay. Ja, där är jag. Eller jättestora småkryp. Då går vi in. Jag går själv. Nu kör vi. Jag går med pappa. Jag går själv. Usch. Här var det livat. 20 juli till 25 augusti. Den är ganska... Den har inte hållit på en vecka ish. Titta vad fin. Vilken cool utställning. Jag börjar filma, det är ingenting som rör på sig. Thank you.
utställningen här. Jag tyckte den var jättefin. Alltså de har gjort jättebra robotar. Mm. Den var lite liten kanske. Men väldigt häftig. Jag håller med dig. Jag tycker att det var en väldigt fin utställning. Mm. Hade hoppats på lite fler dinosaurier och kryp kanske. Exakt. Sådär. Inte så bra egentligen. Jag är inte så förtjust i dinosaurier. Du var ju lite imponerad. En. Vad var det då? Den här spinnen. Spinnen var häftig. Ja. När den kom i lådan. Jaha. Mm. Den var jävligt. Men det var lite kul att det fanns knappar och man kunde trycka på så. Man kunde rida på vissa och klappa. Nej, men väl värt ett besök i alla fall. Mm. Det tycker vi. Ja, det är din födelsedag ju fortfarande här, Bonnie. Ja, nu fortsätter vi fira. Men inte mer. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!